Hej och välkommen till ett nytt program från TV Trosgnistan. 30 minuter med Trosgnistan. Idag så har vi några intressanta gäster med här i programmet. Och det är Marita Orevi och det är Nina Ask. Och de har lett ett helt team till Uganda och de kommer att berätta lite om det besöket och vad som de var med på där ute. Så välkommen att följa med oss till Uganda i det här TV-programmet. Varsågoda. Ja, här har vi Marita och Nina. Marita, det var kanske du som var lite teamledare här. Ska du först kanske presentera dig? Vem är Marita Orevi? Ja, vem är jag? Jag jobbar ju som lärare på halvtid. Och sen så predikar jag också. Jag är mamma till två vuxna faktiskt barn nu. Och ja, trivs väldigt bra med livet. Och bor i Hälsingland. Bor i Söderhamn. Är med i en församling som heter Philadelphia Mokarset. Hur länge har du predikat? Jag har nog hållit på i ungefär 7 år. Lite ja. Smått så där vid sidan om mitt läraryrke. Då. Men... Trosgnistan har ju ett stort arbete ute i Afrika. Och någonting som är väldigt, jag höll på att säga, populärt där ute, det är deras kvinnokonferenser. För de här kvinnogrupperna är väldigt drivande, välorganiserade och är riktig motor i arbetet. Och nu ville de ha hjälp ifrån Sverige med en kvinnokonferens i Uganda. När var det ni åkte ut? Vi åkte ut i månadsskiftet då, augusti-september, och var där några dagar då. Hur många var ni i teamet? Vi var 5 stycken som åkte. Ja. Och vilka var det? Det var jag och så var det min lilla syster Malin Orevi Lind och en väninna till oss som heter Rebecca Muller. Och så var det ju Nina Ask och Johanna Liljeblom. Och Nina Ask, du är ju med här i Betelförsamlingen. Så det här med Trosgnistan, det har ju följt dig i många år. Du har varit i Kenya tidigare. Och nu var du till Uganda. Hur var det? Ja, det var en helt fantastisk resa. Och det är 15 år sedan vi var ute i Kenya, min man och jag, med Kurt och Ingrid Johansson. Och jag har väl längtat att åka ut igen och trodde väl att det skulle bli Kenya igen. Men här i sommar under kvinnofrukosten på Rallingsås, när Marita talade, så kom Gud och pekade mig i ryggen när hon inbjöd till att följa med till Uganda. Det här med Afrika, en del är ju lite rädda det här med Afrika. Det är spindlar och det är malaria och det är lite orma och sådana här saker. Träffar ni på något sånt? Nej, jag tror inte det, Nina, att vi inte gjorde det. Inte någonting faktiskt. Men var ni sjuka någonting under resan? Ja, det var väl någon av oss som fick en liten febersläng sådär, men det var ingen större fara, tror jag. Du sa du har predikat i många år i Sverige. Är det någon skillnad att predika i Sverige och där ute i Afrika? Ja, alltså det måste jag ju säga att det faktiskt är. Afrikanerna är lite mer öppna och lite mer mottagliga. Även om jag tycker väldigt mycket om att predika för svenskar också. Men det är väldigt speciellt att predika i Afrika. Det är det. Jag tror du skrev på Facebook eller någon rapport som jag läste att det här var ju nästan som apostlagärningarna. Vad menar du med det?
Ja, det förstår jag, Göran. Det var verkligen som att kliva in på apostlagärningarnas tid. För att vi fick se så mycket helande. Vi fick se så mycket befrielse. Vi fick verkligen uppleva att det var som att Jesus bara gick ibland de här kvinnorna och vidrörde dem. Så det var helt fantastiskt det vi fick uppleva. Och du, Nina, du sa här att ni fick något vittnesbörd även nu efteråt. Ja. Det här var ju väldigt mäktigt att se hur Gud kommer och berör människor. Hur Gud möter de här rena hjärtana. Där man har en sån längtan efter att möta Jesus. Fast man kanske inte har någonting. Och efter första dagen så frågade vi om det var några som hade upplevt helande. Som hade upplevt något speciellt. Och massor av händer kommer upp. Och då förtydligade vi det här och frågade, du som verkligen har upplevt ett konkret ingripande, smärta försvunnit eller du kan göra något du inte kunde tidigare, räck upp din hand. Och vi räknar, uppskattar ungefär till 120 personer som hade fått möta Jesus och blivit helade första dagen. Wow. Fantastiskt. Och det här bara fortsatte, inte bara under mötena, utan det var så mäktiga ting som... Det var som ni levde i ett kraftfält. Ja, absolut. Helt rätt. Men du sa någonting att det kom något e-mail eller någonting nu bara för någon dag sedan. Ja. Det var ju en flicka som hade varit sjuk bra länge. Som hade kontaktat någon som visste att det var en kvinnokonferens. Och upplevde att dit skulle hennes mamma ta sig. Det var omöjligt därför att de hade inte medel till det. Och pappan var också väldigt tveksam till det här. Hon blev väldigt svårt sjuk. Inlagd på sjukhus, den här flickan, kom hem. Drömmer att mamman åker på kvinnokonferensen. Och säger att det är 5 vita kvinnor som ska tala i den här konferensen. Och du ska komma hem därifrån och jag ska bli helad. Och hon bar det här med sig. Och en dag så ska den här flickan gå och hämta vatten till familjen. En motorcyklist kör förbi ganska snabbt och ur hans ficka trillar en stor packe sedlar. Flickan springer fram, tar upp de här och ropar på den här mannen. Och han stannar, frågar vem hon är och säger, du var så ärlig som kom med de här pengarna så du ska ha lite pengar. Han frågade vems barn hon var och han såg väl på henne att hon behövde hjälp. Så det här ska du ha till kläder och skor. Och när hon kommer hem så blir pappan väldigt arg och undrar var hon har fått pengarna ifrån. Och hon vill inte ha kläder och skor. Det här, mamma, ska du ha för du ska åka på den här kvinnokonferensen. Fantastiskt. Helt enormt. Ja. Berätta den här mamman det här för er då. Hon gav sitt vittnesbörd, jag tror en av de sista dagarna i konferensen. Ja. Och vi hade en stor hög med bönedukar och den här kvinnan fick en sjal från en av kvinnorna i vårt team. Och så fick hon med sig en necessär med lite toalettsaker. Och så fick hon med sig det här hem då. Och nu fick vi rapport om att den här flickan har blivit fullständigt helad. Fantastiskt. Så starkt, så mäktigt. Ja, man blir riktigt rörd när man hör det. Jag ser på dig också. Du har svårt att hålla tårarna tillbaka. Jo, men så men är det är detta som är så fantastiskt. Att Jesus är inte bara någonting 2000 år tillbaka. Nej. Det är här och det är nu. Det är verklighet. Amen. Marita, hur många kvinnor kom på konferensen? Ja, det är lite svårt att uppskatta faktiskt. Vi har hört lite olika siffror på, men att de hade utfodrat runt 800 vad det gällde maten. Men vi tror att det kanske var mellan 500-600 som var där samtidigt. Då. Mm. Vad undervisar du om för någonting? Vad är liksom kärnan i det du tog upp? Jag tycker väldigt mycket om att...
att verkligen tala om för människor att Gud vill använda dig precis som du är. För jag tror att vi alla, vi bär på så mycket potential som inte kommer till sin rätt. Alltså när vi upptäcker att vi går med Gud, att det är Jesus i mig, Kristus i mig, då kan vi utföra så otroligt mycket. Och det var nog en del av det jag ville förmedla till de här kvinnorna. Att när vi får tag på det här, vad Jesus kan göra genom mig oavsett vem du är. Så ja, och sen så har jag ju också ett väldigt starkt vittnesbörd om inre helande, för att jag själv har gått igenom en del saker i mitt liv, och det fick jag också förmedla till dem. Jag gick igenom en svår skilsmässa år 2009 då min man valde att gå en annan väg och mitt liv föll ihop, och Gud helade mig verkligen i den processen. Och du vet att när man har gått igenom någonting sånt själv, och när man delar sitt vittnesbörd, så är det en sån kraft i det. När man får stå och säga att Jesus har helat mig, han har givit mig ett nytt hjärta, då kommer ju den kraften alltså i vittnesbördet, den smörjelsen. Och det fick vi också uppleva i konferensen, att det kom en sån smörjelse för inre helande. Så vi bad för många, många kvinnor också som hade smärta på insidan. Och vi tror att många fick uppleva ett inre helande också. Det kanske är egentligen ett budskap som också är så viktigt i Sverige. Ja. Men kanske du finns här som följer det här programmet och sitter där i tv-soffan och upplever att ditt liv har slagits i spillror. Du har tappat hoppet för framtiden. Men Marita, om det finns någon där ute, då är jag säker på att du har en hälsning till den också. Ja, absolut. Alltså, vi går ju igenom så väldigt mycket olika saker i våra liv. Och jag tror att många av oss, vi bär på tunga ryggsäckar. Jag tror att många människor, vi blir inte riktigt av med vårt förflutna. Men jag skulle verkligen vilja säga till dig idag att Gud kan göra allting nytt. Gud kan verkligen läka ditt brustna hjärta. Gud kan ge dig en hel själ. För jag har fått uppleva det själv. Och jag vet att Jesus, han är levande kraft i våra liv. Så jag vill bara ge det till dig idag. Att sök Gud. Sök Jesus, så ska du också få uppleva inre helande. Precis som jag har gjort. Amen. Jag får bara så stark känsla när jag sitter här, va? Att det är någon som följer oss i tv-rutan här. Mm. Som har det här behovet just nu. Nina, ska vi alla tre sträcka våra händer mot kamerorna så här? Så ber du, Nina, för den som just nu följer oss och behöver ett sånt här helande och läkande. Åh, Herre, vi tackar dig för din närvaro. Genom din helige ande. Att du går igenom rutan just nu. Och att du är den som vill fylla behov i härlighet. Att människor som lyssnar, att du som ser det här just nu får komma in i trons vila. Som det står om i Hebreerbrevet 9. Och veta att inte på någon människas styrka eller kraft beror det. Utan på Herren. Herren som söker dig idag. Han som vill föra dig in i sitt underbara liv. Och jag bara tackar dig, Jesus, att du gör måltid med någon just nu. Tackar dig för din helande, läkande, sårmärkta hand. Som är utsträckt till människor som lyssnar just nu. Och att vi ska få rapporter om en väldig Gud som verkar även här mitt ibland oss. I Jesu Kristi namn, var välsignad. Amen. Amen. Jag får en sån bestämd känsla att någon som följer oss på tv här i det här programmet. Du sitter och gråter i din tv-soffa och känner det här precis till mig. Och nu börjar det ett verk av läkedom och helande. Så det är ett nytt kapitel som skrivs i ditt liv från den här stunden. Du ska bara tacka Jesus och ta emot det. För det är så det hände just nu här. Amen. Underbart. Ska ni beskriva lite platsen där ni var i Uganda? Vi lägger ju in lite bilder här också från det som vi har fått utav från er resa. Men beskriv i ord lite
den här platsen. Det kanske inte var en kyrka som Betel här, utan ni... Nej, det såg ju inte ut som det gör här då, det kan vi ju konstatera. Utan vi höll ju faktiskt till på en skola. Och det här var ju lite under regnperiod. Men vi satt utomhus där man hade spänt upp en tältduk som vi satt under. Och, ja, jag tyckte det kändes väldigt speciellt att få sitta ute faktiskt och ta del av naturen samtidigt som vi hade gudstjänst. Vilken plats, vad heter staden? Det heter Ottoboy. Ottoboy. Det är en lite mindre ort. Fantastiskt. Vi kan väl berätta det också för er som följer oss här nu i programmet att Trosgnistan har jobbat i Uganda sedan Idi Amin störtades ifrån tronen. Om ni kommer ihåg den där diktatorn som for fram våldsamt och dödade massor med människor. Och sedan så gick ju tanzanianska armén in i Uganda och Idi Amin störtades. Och det var precis i den vevan som Trosgnistan kom in i Uganda. För några av de ledande pastorerna där hade flytt över gränsen till Kenya och kommit till vår missionsstation runt Komotobo och knutit kontakt med vårt missionsarbete. Så vi har jobbat tillsammans med dem sedan 1980. Och vi har cirka 400 församlingar i Uganda. Många kyrkor. Och vi har hjälpt dem att lägga på plåttak på kyrkorna. Vi har fadderbarn i Uganda. Kvinnogrupperna som vi har hört här är väldigt starkt organiserade. Och vi har också byggt ett upprättelsecenter uppe i Kitgum. Där vi har tagit oss an och upprättat ungdomar som blev bestulna sin barndom. När det här hemska 21 år långa inbördeskriget kom, där en gerillaarmé som kallades LRA, och de får fram så fruktansvärt dödade människor, tvingade barn att döda sina föräldrar. En del tvingades till och med att äta upp människor som de hade dödat. Och det pågick i 21 år och det pågick i det område där Trosgnistan arbetar. I detta område har vi etablerat 100 församlingar. Och vi är så glada för vad Gud gör i Uganda. Men vi är också så glada för att höra om den här kvinnokonferensen. Berätta mer. Ja, när vi talade i mötena så var det ju en väldig öppenhet för Guds ord. Och jag tänkte just på det här när människor kommer med rena hjärtan och är fattiga i anden. Vad det betyder när Gud kommer och vill fylla de här behoven som människor har. Jag tror det är en väldigt viktig nyckel. Där människor hänger sig i lovsång, i tillbedjan. Fast de ingenting har, men denna tacksamhet och denna glädje i Gud som vi mötte både i mötena, i konferensen, när vi åt tillsammans, när vi åkte ut till den här byn där vi fick dela ut mat och när vi också mötte människor och satt åt jordnötter tillsammans, nyrostade jordnötter, vilket mellanmål, en eftermiddag. Det var såna här gudagivna stunder som ingen människa egentligen kan planera. Utan så förberett av Herren. Både när det gäller oss som team känner jag. Och just de här bönestunderna vi hade på morgnarna, på kvällarna när vi knöt ihop. Vad vi hade varit med om under dagen. Fantastiskt. Och sen också att få färdas genom det här fantastiskt vackra landskapet som ju är Afrikas pärla. Ja, det kallades ju så en gång i tiden. Precis. Ja. Hur var sången i mötena? Ja, sången var ju fantastisk. Det finns ju sån frihet i de här gudstjänsterna ofta i Afrika när man både sjunger och man dansar. Och vi skojade lite om det där och vi sa det till kvinnorna att ni måste lära oss att dansa. Vi kände oss som stela svenskar, vet man, försöker svänga med lite grann. Men ja, det var en enorm glädje, en enorm frihet och en härlig sång, härlig lovprisning där alla var med.
gett dig mer smak nu på att åka ut så här på missionsuppdrag? Ja, absolut. Verkligen. Jag har ju varit en hel del i Afrika tidigare också, för att jag är missionärsbarn. Så att mina föräldrar jobbade i Rwanda. Jag gick på svenska skolan i Bujumbura i Burundi på högstadiet. Men sen så hade jag ett långt uppehåll där jag inte var till Afrika. Jag började om 2013 faktiskt och började åka med en annan missionsorganisation. Men nu är jag väldigt glad att Gud har kopplat mig till Trosgnistan. Och amen. Jag åker välkommen faktiskt till Rwanda i november redan. Så ja, att det har absolut... Och då ska vi till Kongo också. Ja, då ska vi till Kongo och besöka ett rehabhem för kvinnor. Mm. Så det ser jag fram emot. Så att jag tror att jag kommer fortsätta åka till Afrika. Men berätta lite mer. Du växte upp i en missionärsfamilj i Rwanda. Så hur många år var du där under uppväxten? Det var inte så många år. Vi var två år först när jag gick högstadiet, 8 och 9. Och sen så åkte jag ut själv som 20-åring faktiskt och jobbade i 2 år. I Rwanda? I Rwanda, så att 4 år sammanlagt. Har du lärt dig någon franska? Ja, det har jag gjort. Så att jag jobbar ju som fransklärare idag. Tack vare det då. Ja, just det. Ja, har ni någonting mer ni vill tillägga här ifrån det här apostlagärningarna i vår tid i Uganda? Ja, jag tänker ju både på ett skolbesök som vi gjorde och fick med oss lite grann om behoven som behöver fyllas där ute. Men även den här eftermiddagen när vi åkte ut till den här byn då, som hade varit högsäte för grillan under den tiden som de hade det tufft. Med en brunn 3 kilometer bort ifrån byn. Många lemlästade och sjuka människor. Många som hade fått sin hörsel förstörd och synen. Och var ledbrutna på många sätt. När vi kom dit så var mattransporten försenad på grund av punktering. Och det blev ju ett alldeles utmärkt tillfälle för oss att lovsjunga och be för människor. Och det skedde mäktiga mirakler. Det var bland annat en kvinna som finns med på en bild också. Som var väldigt svårt ledbruten och kom med 2 bockar. En under varje arm. Hade ingen syn. Som vi fick be för. Och som Gud mötte något alldeles enormt. Där verken försvann och hon fick synen tillbaka. Och se henne gå där med sina 2 ugali-säckar och den här bönpåsen och bära det själv och se var hon säljer sina fötter. Det var helt fantastiskt. Och många barn samlades där också. Och det var jubel och en klass som sjöng för oss. Det var en sån här upplevelse utöver det vanliga. Fantastiskt. Och det som jag verkligen tänkte på efter den här resan, det jag tog med mig hem, det är att jag tror att Gud söker människor som ställer sig till hans förfogande. För att när man får se Guds härlighet hällas ut på det här sättet, när man får se på nära håll de här miraklerna, så förstår man att det har väldigt lite att göra med oss. Och jag tänker så att när vi gör våran del, då gör Gud sin del. Och vad är våran del? Det är att söka honom. Det är att be, att fasta, att söka Gud. Det var det vi gjorde innan vi åkte dit. Vi sökte Gud och vi frågade, vad vill du göra? Och vi fick redan på tidigt stadium Jesaja 61. Att vi ska åka dit och ge befrielse åt de bundna och frihet åt de fångna. Och jag tror att vi behöver förstå det. Att Gud söker inte de här supermänniskorna, utan han söker bara enkla personer som du och jag. Som säger, Gud, jag ställer mig till ditt förfogande. Använd mig nu. Använd oss nu när vi åker dit så vi får komma dit och välsigna de här kvinnorna. Så det tog jag med mig hem. Amen. Visst är det så här också, Marita, att du är öppen för att resa ut i Sverige och besöka församlingar och predika? Ja, det stämmer bra. Jag har ju tänkt att lämna läraryrket faktiskt helt. För att jag känner kallelse att förkunna. Och Jesus sa ju, skörden är mycken, ja. Men arbetarna är få. Ja.
Så det är underbart när det ställer, blir arbetare till skörden. Ja. Så är det någon som vill kalla Marita, så kontakta henne. Och hon, för ni vet inte hur ni ska få kontakt med henne, så kontakta Trosgnistan så ordnar vi det. Och jag känner en stark kallelse till kvinnor också, även i Sverige och i Skandinavien. Jag tror att Gud vill resa upp många kvinnor, kvinnliga tjänstegåvor. Och att vi ska gå sida vid sida med männen. Så. Ja, jag tror det är tid för det. Ja, det tror jag också. Får jag tillägga en grej? Jag tänkte på det här när vi pratar om inre helande. Att det är så vanligt att vi blir sårade. Jag skulle vilja vända mig till dig som sitter här hemma och lyssnar på oss. För mig så var nyckeln till mitt helande, det var att jag kunde förlåta. Och jag skulle bara vilja säga det till dig, att om människor har sårat dig, om du känner att du har blivit illa behandlad, så vill Gud verkligen hjälpa dig att förlåta, att släppa, att inte hamna i bitterhet. För det är ett sånt fängelse när man känner att man fastnar i bitterhet, i besvikelser. För du vet att så fort du säger att jag vill försöka förlåta, då kommer Gud att backa upp dig. Och då behöver du börja välsigna och be för den som har sårat dig. För det var det jag fick göra med min exman. Jag fick börja be för honom, börja välsigna honom. Och när jag gjorde det, då läkte Gud mitt inre. Och Gud kan göra precis samma sak med dig. Så jag vill bara ge det till dig idag. Och vi tror att Gud har rört vid många av er som följer oss nu i det här tv-programmet. Och du får gärna höra av dig, skriva ett vittnesbörd eller berätta för oss. Ta kontakt med oss på Trosgnistan så vi får glädjas tillsammans med dig. För att Jesus, han är inte bara mitt ibland oss här på plattformen där vi sitter och pratar. Han är vid din sida just nu i Jesu namn. Amen. Ja, tack för att du har varit med oss och tittat på vårt program. Och alltid välkommen att titta på TV Trosgnistan, 30 minuter med Trosgnistan. Så går då vårt program till avslutning den här gången och vi önskar dig en bra vecka framöver. Tack ska du ha och Gud välsigna dig. Amen.